Härligt, bra fångat!
Bra på bollen. Du ser en dag Axel. Axel med kul på bollen. Han har hål. Bra pass Liam. David, måste få hela kedjan och dra upp i fart istället så att bollen går bakåt där. Prata med dem. Bra Erikslund. Funkar lika förbannat. Erik, kanske jag vänster och jag passar bättre av det och hade. Ja, du kommer att bli stark för den här och att inte passa den. Mot! Tackla. Ja! Bra då! Bra Oliver! Ja, bra! Press upp killar! Bra grabbar! Bra William! Det är bra Henke, kör på! Hej! Backen! Han är sänder hela vägen! Bra mål! Ut snabbare! Höger! Vinner kan han! Daniel! Daniel!
Gabriel! Domare, avbryta! Han är fan, det är ägligt. Gabriel, fixa! Det där är 68 för sig. Det där är också 68 för sig. En gång. Vill du spela? Vill du spela pelare? Ska vi testa? Vad händer Adam? Högerpelare, Lycke! Han drar ner axeln. Spela mig så att jag står snett och så drar han axeln. Var det där för en... Var det... Nej, inte när han vinner, utan han liksom... När vi trycker sen, han är mycket stangig än vad jag är. Då kommer han ner och så trycker jag ner. Där fick du lotta samma sak. Du går ner så... Där. Ja. Wait! Oh! Asa! Håller du Händer! Händer! Händer!
Mikko! Det var länge sedan du fick säga så. Bra försvar, flickor! Varsågod. Be my guest. Vi har massor. Upp i linje, killar! Vänta inte på dem! En till på! Bra! Snygg, Svanberg! Det är bra, Svanberg! Tryck, grabbar! Tryck! Vad hände? Axel! Support! Support! Himla damen! Häng på! Ja! Se Bjösa! Fortsätt ut! Jobba på! Bra, Rikslund! Alltså de spelar på våra inkast. Nu måste du väcka inkast. Jag ska kolla in hur det passar. Du måste vara bättre genom att sno deras inkast. Men det, man ska ju kunna se i ett försäljning. Men det är förstås rätt bättre att ta på våra. Det är liksom grejen med att vara stabil.
Kom igen, killar! Nej, grabbar, vi har ingenting här! Kom igen! Kom igen nu! Kort, vi är en kort, vi är en kort. Vi är en eller två kort, ja. Ja, men vi är putain, okej. Sätt! Ready! Nej! Bra, Oskar! Upp där! Bra, Oliver! Upp! Upp! Pressa dem! Bra, Oliver! Kom igen! Bollen biter inte! Jag skickar in accelerationstesten.
är på linjen! Vad sa du? Jag skickade in till den här pålen, men det var många som hade anmält sig. Ja, ja, ja. Vad kul, kul grej. Du drar. Ja, jag måste spela. Ja, okej. Okay. Tim, uppvärmningen är halv, va? Har ni har käkat? Thank you.
spelare. Vad ska vi spela för det? Vi är också skadade. Skadan! Luppen, boys! Adam! Adam! Spela! Adam! Så sitsat, boys. Jag ska få dig en annan plats nu. Lunch en timme. Jag vet inte. Vi får höra direkt efteråt. Ja, jag tänkte att vi får nu lappa. Ja. Ja, ja. Strålande. Då hörs vi sen. Exakt. Jag ordnar sig. Ja, precis. Fyra, noll, kök. Ja. Ja, tre tror jag. Två eller tre. 26. Ja. Upp, försvar!
Kommer du kunna spela, Axel? Sorry. Kommer du kunna spela? Nej. Ja, skit. Bra, Oskar! Tid! Anton! Vi! De höll på väg och två, jag visste att det skulle komma och sen smällade det. Vad är Lian nu då? Drog han eller? Nej, han är
det där bredvid med Gunnar. Ja. Jag får lite vatten på sig. Ja. Är vi en kort nu eller? Ja, problemet är att det finns ingen. För att han har ont och den andra kan inte spela. Förresten, jag tog stål innan. 20. Det är lent. Jag sa direkt till honom att tu lui dis de l'exemple de ta mer en autre demi sade va fiken il y a femme de fiken en réel on est demi sade 12 qui qui rend dommage ça comme il y a liksom ingenting. Kör Oskar! Bra, Fredriberg! Bra spel, Erikslund! Kom igen boys, fortsätt!
Lycka. Framåt!
Bra, bra, bra Daniel. Du måste prata killar. Yes. Snyggt. Snyggt. Jag har bra spel. Jättebra. Support. Hennes! Bra support killar. Låt bollen gå. Ja, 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 ja. Skapa en ny anfallslinje killar. Ja, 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 ja. Vad står man upp idag? Kom igen, köp det! Vad går det? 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 När min killar! William, Adam, Oscar, anfallslinje! Bra Henrik! Vackert, bra, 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 bra! Härligt William! Gå ner, kontrollera! Bra killar! Ut vänster! Bra Jönköping! Liam, kom. Är det svart eller är det bara dimmigt? Dimmigt. Rock it, David! Sing us a song!
Det kommer inte bli någonting för att de har rensat igång för länge sedan. Så Anders. Press upp där killar, jajamän! Bra Fredeberg! Bra David! Liam, peta inte ögat, låt det vara. Always own the one.